Mycket luckor. En ny julkalender för alla. Ja, hej och välkommen till Micke och Lukas julkalender. Eller? Vi står här i Danmark på en någon slags vapen utomhusmuseum. Tror jag. Ja. Det är kanon, tänkte vi. Så där spelar vi in. Men vad heter det? Ja, det är som... Vi har två grejer att säga. Det ena är ju ett bibelord. Men den andra grejen kom på det när... Jag vet inte om ni känner till. När Danmark invaderade Varbergs fästning, tror jag. Ja, precis. Andra gången. De skulle ta sig in. Första eller andra. Ja, men de tog sig i alla fall in genom toaletten. Det var svårt att... Det fanns inga liksom sätt att komma in. Men de lyckades ändå näsla sig in. Toaletten ledde till liksom undermarken. Så de tog kloakvägen upp. Och tog sig in genom den vägen. Det så går vi över till något kanske lite mer teologiskt kanske. Ja precis. Vi kämpar inte för bara av kämpar inte mot andemakter, kött och blod utan mot principalities. Men okej, någonstans i... Är det Filipperbrevet eller? Möjligtvis. I Bibeln. Kämpar inte, utan vi kämpar mot andemakter och... Ja. Sånt. Det här går inte så bra. Okej, okay. I alla fall. Klipp in ett vattenfall här emellan för jag blir gynnad av det här. Ja, precis. Här kommer ett isländskt vattenfall. Så. Välkomna tillbaka. Precis. Hoppas ni tyckte om det. Precis. Det är ibland kanske schysst att på något sätt så här hjärntvätta öronen lite grann så att det kommer liksom... Så liksom ja. Precis. Man vet aldrig riktigt vad som händer där. Det finns mycket... På engelska heter det white noise. Håller ni på med ljudproduktion och liknande så finns det mycket sådana texturer där. Ni har lärt er mycket. Ni har lärt er om svensk-dansk historia. Ni har lärt er om... Kanonen. Andemakter, ja. Precis. Att det är spiritual warfare som vi bekämpar. Och sen mot slutet musiktermer. Ja, och se ett isländskt vattenfall. Så man kan inte tro det att de här flummiga avsnitten faktiskt innehåller extremt mycket grejer. Verkligen. På utsidan låter känns det bara som Gunnar Marias. Men mycket. Man gör folk.